Hejsan, jag heter Lars Hjelmberg och undervisar filosofi. Idag tänkte jag att vi skulle titta på lite politisk filosofi eller i alla fall lite historia till den politiska filosofin. På 1600-talet, 1651, så gav Thomas Hobbes ut en bok. Hobbes, han var ju egentligen ingen ungdom vid den tiden, utan han var ju född redan 1588, så han var ju rätt så gammal. Jag tror han var nästan 64 år när den här boken gavs ut. Och den här boken, den kallade han för Leviatan. Och i Leviatan så beskriver Thomas Hobbes hur han tänker sig att ett samhälle borde vara organiserat. Och han gör det utifrån en tankelek, och det är den tankeleken som jag tänkte berätta lite om. Och den tankeleken kallar vi för naturtillståndet. Tanken är, hur hade vi människor fungerat om vi inte hade haft ett samhällskontrakt eller ett samhällssystem? Hobbes, liksom Locke, de kallas för kontraktsteoretiker. Det finns många kontraktsteoretiker, alltså filosofer som har tänkt att vi frivilligt går in under ett samhällskontrakt för att det är det lämpligaste sättet för oss att leva våra liv. En av de sentida, som ni säkert känner till, är ju John Rawls och hans val bakom slöjan. Men vi utelämnar Rawls idag. Vi ska hålla oss till Hobbes, Locke och så. Hur tänkte sig Hobbes då? Hur hade samhället varit, eller hur hade livet för oss människor varit om vi inte hade haft samhället? Om vi inte hade haft en härskare som styrde och ställde och bestämde? Ja, Hobbes, han hade en ganska dyster syn på oss människor. Han menade att det finns egentligen bara en enda naturrättslig princip. Och den naturrättsliga principen, den säger att vi var och en i första hand enbart har skyldigheten gentemot oss själva att värna våra liv. Jag ska värna det som är mitt, det som är närmast mig, och du får värna det som är närmast dig och det som är ditt. Det innebär att det finns inga lagar och regler. Vill du ha min kamera som jag filmar med nu, så kan du slå ner den, mig, och så kan du ta min kamera. Men vill jag ha någonting som du har, då kan jag slå ner dig och ta det. I ett samhälle utan lagar och regler, menar Hobbes, att då skulle vi vara hänvisade till egoismen. Vi är gruvligt egoistiska, vi är fruktansvärt egoistiska, menar han. Ja, vi i alla fall ser till oss själva i första hand. Och det gör ju att ett liv utan en regering eller utan en stat skulle bli ett liv i rädsla. Vi skulle bli livrädda. Därför att alla som vill ha något som jag har skulle vara i sin fulla rätt. För den enda skyldighet de har, så är det skyldigheten gentemot dem själva. Så de skulle vara i sin fulla rätt och slå ner mig och ta det de vill ha. Ingen skulle straffa någon ens om de dödar varandra. Så vill vi ju inte ha det. Därför så är det bäst att vi inrättar ett samhällskontrakt. Och det här samhällskontraktet, det ska gå ut på att vi har en stark härskare som ser till så att vi inte gör varandra illa. Då har vi, han kallade den här härskaren som han tänkte sig att det skulle, att man skulle ha, kallade han för suveränen. En suverän härskare, suveränen, som skulle styra och ställa och ta beslut över våra huvuden. Vi skulle avsäga oss en del av vår frihet. För under samhällskontraktet så äger vi inte full frihet. Men å andra sidan skulle vi få trygghet. För vi skulle veta att om någon gör mig illa, så kommer suveränen att bestraffa den personen. Och så ökar tryggheten. Suveränen kan ju, suveränen har ju väldigt mycket makt. Men suveränen skulle kunna agera på ett egoistiskt och felaktigt och ondskefullt sätt emot medborgarna. Då skulle man kunna tänka att ja, men i så fall har ju suveränen förbrukat sin rätt att vara härskare. Ja,
det är inte riktigt så lätt. För utifrån Hobbes perspektiv så är det ju så att vi har ju tillsatt den här suveränen. Det är ju vi som har gått in under samhällskontraktet som ville ha det på det här sättet. Så att försöka avsätta suveränen, att starta ett upprop emot suveränen, det är ju att gå emot oss själva. Så därför så bör vi foga oss och avvakta tiden, förr eller senare dör han ju. Men om vi nu ändå skulle göra ett uppror, ja men då är det en annan sak. Vinner vi, då kommer vi ett nytt läge. Då har vi ett nytt samhällskontrakt om vi lyckas få till en ordning, om det inte bara slutar i ett kaos. Men får vi till ett nytt samhällskontrakt så handlade vi ju rätt utifrån det samhällskontraktet när vi avsatte suveränen. Hobbes förespråkade ju inte demokrati. Det fanns ju inga demokratiskt styrda stater vid den här tidsperioden. Efter Hobbes så kom det en tänkare, han hette John Locke. John Locke och Hobbes, de tänker lite olika. För Locke, han menar att ja, vi behöver. Det finns mycket egoism i oss, det höll han väl med om. Men samtidigt, Hobbes, det sa jag inte. Men Hobbes, han motiverade ju sin utifrån sin teori rent vetenskapligt, tyckte han själv i alla fall. För han vägde inte in några andra, några religioner eller någonting. Locke däremot, han menade ju att vi faktiskt är Guds avbilder och är förnuftiga. Som Guds avbilder är vi ju förnuftiga. Och har vi nu ett förnuft så använder vi ju det här förnuftet. Och Hobbes, så Locke han menar att naturtillståndet är inte så fullt illa som Hobbes menar. Därför att i naturtillståndet kan människan få vara fri. Och friheten, Locke är en av de stora föregångarna till liberalismen. Så att, och det är ju friheten är ju väldigt central. Så i naturtillståndet får vi vara fria. Sen finns det, visst det finns risk att människor skadar varandra, att människor skäl och tar ifrån varandra för att vi också är egoister. Men det finns en naturrättslig lag som vi känner till, och den här naturrättsliga lagen, naturrätten, den handlar inte enbart om att jag har skyldig att värna mig och mitt liv, utan den handlar också om att jag har rätten att skydda min egendomen, och jag har rätt, så att egendomen är viktig och den har jag rätt att skydda. Jag har rätt att bestraffa den som skadar mig eller den som tar någonting. Det är en självklar rätt som vi kan ta oss inom naturtillståndet. Och Lockan kunde till och med tänka sig att gå så långt som att det kunde vara rätt att döda den som angrep. Så att dödsstraff, men utan någon stat som... Det som Locke då ser som det stora problemet är ju att det finns en risk. Det finns en risk, och det är att det blir hämndcirklar. Okej, någon slår ihjäl någon i min familj och då hämnas jag och slår ihjäl någon i den personens familj. Och sen kommer det att bli upprepad hämnd, och det är inte bra. Och då är det bättre att den här rätten att bestraffa finns hos en myndighet. Och då kommer vi till ett samhällskontrakt i alla fall. Locks tanke är i alla fall att den yttersta makten måste alltid utgå ifrån majoriteten utav medborgarnas önskemål. Locke han använde inte begreppet demokrati i sin beskrivning. Men demokrati anses, den moderna västerländska demokratin anses ofta fått inspiration ifrån Locke, just för att han pratar om att majoritetens vilja är alltid den rättaste viljan i ett samhälle. Och där har vi ju ett demokratiskt perspektiv. Även om han inte var demokrat eller förespråkade demokrati egentligen,
så dyker det upp och han kommer få vara till inspiration för många. Han kommer vara till inspiration för flera olika politiska inriktningar faktiskt. Man kan hitta stoff ifrån Locke i socialismen. För Locke menade ju att jag hade äganderätt till det som är mitt och till det jag har jobbat ihop. Och då har vi det här mervärdet som mitt arbete skapar. Ska inte kapitalägaren eller kapitalisterna ta del av, menar socialismen, utan den ska ju proletärerna, alltså arbetarna själva, ska få del av mervärdet. Samtidigt så ses han också som förespråkare för det demokratiska system som finns i USA, där man väljer en president, där man har en representativ demokrati. Vi har ju också representativ demokrati i Sverige. Och det finns tankestoff som går att spåra tillbaka till Locke. Frihet är då ett ganska centralt begrepp för Locke. Staten, för det var ju ändå lämpligt med en stat, för staten hjälper oss. Friheten är det egentligen högsta, viktigaste. Och staten hjälper oss att skydda och värna vår frihet. Friheten till att behålla det jag äger och friheten till att få säga vad jag vill. Statens uppgift ska värna, eller den som är tillsatt utav folket till att styra ska värna, så att alla får leva ut sin frihet så mycket som möjligt. Och det trodde inte Locke då var lika möjligt i naturtillståndet, eftersom vi i naturtillståndet riskerar att hamna i de här hämndcirklarna. En annan man, den tredje mannen som jag tänkte jag skulle pratat om, det är ju Rousseau. Då är vi faktiskt framme ända fram på 1700-talet med Rousseau. Rousseau, han värnar också friheten. Han pratar mycket om friheten, och Rousseau är ju en väldigt viktig tänkare som för franska revolutionen bland annat. Men han har ett annat synsätt på det här med naturtillståndet. För Hobbes, han hade ju en väldigt, väldigt svart och dyster syn på naturtillståndet. Locke kunde tänka sig att naturtillståndet skulle fungera eftersom vi är förnuftiga. Men det finns risk för de här upprepade hämndcirklarna. Rousseau däremot, han menar att det är samhällskontraktet som gör oss till illasinnade och onda. Därför att han vände på detta. När Hobbes menar att samhällskontraktet är till för att skydda oss, så säger Rousseau att men det är ju tack vare samhällskontraktet som vi hamnar i de här situationerna. Det är ju tack vare samhällskontraktet som vi har den syn vi har på ägandet. Utan samhällskontraktet, då hade vi ju inte haft de här problemen. Det är samhället som gör oss till egoister. I grund och botten är individen god. Jag funderade på om jag inte skulle läst, vad säger han? Jag hade en liten text. Jag läser den inte. Men jag kan säga att människan, huvudtemat är ju att i Rousseaus tanke är att människan är född fri. Och ändå så lever hon överallt i bojor. Och för honom blir ju detta att ge upp sin frihet för ett samhällskontrakt. Det blir att ge upp en del av sin identitet som människa. För att Hobbes, eller Rousseau, han tänkte också en hel del runt det här med mänskliga rättigheter. Rätten till att få vara den man är och rätten att få säga det man vill. Och där finns ju då en risk att samhällskontraktet förtrycker dina rättigheter. Så för Rousseau så var naturtillståndet det goda tillståndet. Det var som en utopi, den utopiska tanken om den lyckliga gode vilden kan vi spåra. Den lyckliga vilden, den kan man ju spåra i Robinson Crusoe och andra berättelser som var inspirerade från den här tiden. Alltså, människor blir elaka och ondsinta på grund av samhällskontraktet. Men i naturtillståndet, där är vi naturligt goda, menar Rousseau. Därför att människan är inte egoist som Hobbes tänker, utan människan
vill andra väl i första hand. Och så har vi då ramat in de här Hobbes, Locke och Rousseau och lite av deras olikheter när det gäller synen på naturtillståndet. Och naturrätten ser då väldigt olika ut hos de här tre. Naturrätten blir ju hos Rousseau den totala friheten egentligen att få göra vad jag vill i naturtillståndet och att jag i grund och botten är god. Och även från Rousseau kan man hitta spår som levt vidare både inom anarkismen och i socialismen men även inom liberalismen. Han var ju faktiskt liberalist han också. Men mycket av tankestoffet har levt vidare. Och vem vet vad som hade blivit av vår demokrati? Hade den sett ut som den gör idag? Om inte de här tre gubbarna hade sagt och tänkt de tankar som de tänkte. Det vet vi inte. Men ja, ni, jag hade en fundering till. Innan jag lägger av. Den funderingen var. Hur hade det påverkat vår etik och moral ifall det hade funnits naturrättsliga principer eller om det hade funnits en objektiv naturrätt? Om det hade funnits, som Hobbes menar där, att det finns en objektiv naturrätt, rätten till att värna mitt liv är en objektiv naturrätt, är det det? Och hur påverkar det och inverkar det på mina beslut i livet? Eller Locke som tyckte att det var rätt att vi var och en skulle ha rätt att straffa andra som betedde sig felaktigt. Som bröt emot de naturrättsliga principerna skulle vi kunna straffa. För att det ger naturrätten oss rätt till. Det största problemet med om det finns en naturrätt. Det är kanske att hitta den och se vad säger den här naturrätten. Och hur påverkar den oss? För etiken och moralen så skulle det innebära att det finns objektiva sanningar. Etiska sanningar som är objektivt sanna. Och det skulle ju välta hela den här värdenihilismen på kant. Värdenihilism, det är när man tror att det inte finns någon objektiv moral. Det finns ingen fast sanning när det gäller moraliska frågor. Det finns inga moraliska rätt och fel. Säger värdenihilismen. Och därför kan vi inte heller veta vad som är moraliskt rätt och fel. Vi kan bygga våra rätt och fel utifrån olika teorier. Och vi måste kanske ändå göra det. Men det finns inget objektivt rätt eller fel enligt värdenihilismen. Och det är ju vad ni lärde er i filosofi 1. Att det finns inga moraliskt sanna värdesatser. Det finns inga etiska eller estetiska sanningar. Men om det finns en naturrätt, då skulle det ju faktiskt finnas etiska sanningar. I alla fall sanningar som gäller oss som människor. Om det finns samma naturrätt sen för alla varelser, det är inte säkert. Men nu tänker inte jag prata så mycket längre, men ni kan ju spekulera i det. Skulle det påverka ditt rättsmedvetande? Skulle det påverka samhällslagarna? Och hur skulle vi kunna känna till naturrätten? Locke tror ju att vi gör det genom vårt förnuft eftersom vi är förnuftiga. Som Guds avbild är vi förnuftiga. Räcker det som argument? Eller är det så, om man tittar på, ja, vi slutar där så jag inte svamlar för länge. Men har alla människor samma upplevelse av vad som är rätt och fel? Det borde vi ju faktiskt ha ifall det finns en objektiv naturrätt. Och om inte, så kanske det inte finns någon. Eller är det bara det att vi inte känner till den? Ha det bra, hej!